Ja, den är fan nice. Det var fräsch. Om man ser. Det ser jävligt nice ut. Verkligen för liksom. Det var fick en putsbörjning. Hur ser inställningen ut? Det är bra eller? Fan, du snålar inte. Ska vi titta på den? Ja, jag filmar alltså. Vad gött att han krökt sig. Så jävla bra. Vad gött. Alltså vi kollade ju typ en spegel där. Chipset. Tycker du det här var nice? It's so hard, it hurts so bad when hearts are parted. Oh heaven knows, oh heaven knows, I tried to guard it. I tried hard each day, I sacrificed for this more pain. Ladies, Ja, det. Kolla vad mycket jobb man får gjort när man inte gör någonting. Ja.
mycket mögel här, Alex. Mögel? Ja, jag filmar. Ja, det är mycket space här ju. Space ja. Ja, det är fantastiskt. fram den här jävla skiten. Åh, yes! Eller är mina? Jaha, det var mina tår. Det var tårna. Hallå? Åh, yes. Ja, det är Man fan kan mycket. köpa öppet tak. Alex, vi ska gå ut där. Åh, fy fan. Nu får vi titta med skärm. Ja, det går fram. Det var så. Ja, vänta nu, det kommer. Ja, kör du. Men det är lugnt. Det är nog lugnt. Det var så. Skrapa det lite. Är du ute?